Nu ska ni få träffa en ny svensk idrottsstjärna som just har landat på svensk mark och som i ett oförglömligt lopp gick från en anonym tillvaro till att bli guld-Jenny. 22-åriga Jenny Rissveds från Falun tog guld i mountainbike och segern var ju verkligen överlägsen. En OS-debutant som åkte till Rio för att se och lära, men som kommer hem med en guldmedalj om halsen. Ikväll ska hon hyllas hemma på Stora torget i Falun, men allra först är hon här. Välkommen Jenny! Tack så mycket. Grattis! Tack, tusen tack. Vad roligt att se dig här. Du har några dagars distans nu. Hur känns det när du tänker tillbaka på den där segern och den där guldmedaljen? Ja, jag har några dagars distans, men jag har inte riktigt förstått det än. Nej. Jag vet inte när jag kommer landa i händelsen och ja, det är så stort. När du åkte dit, vad hade du för förväntningar själv? Det har varit en liten knackig uppladdning. Jag råkade ut för ett blodkärl som brast i baksida lår under förberedelserna på ett träningsläger som skulle vara en pre-camp för OS. Och sen redde det ut sig och så kom jag dit till Rio och då började jag med att krascha första dagen på träningen. Fick jag sy 6 stygn i knät och 4 stygn i armbågen. Så det har varit liksom så här, ja, det har inte varit helt felfritt. Men hur hanterade du det under loppet då? Du blir sydd bara några dagar innan. Mm. Man får inte vara pjoskig som mountainbike-åkare. Nej, de sitter ganska bra, såren. Det är inte på några leder, så det är inte okay. Där jag böjer. Nej, det gjorde ingenting. Det påverkade det inte? Nej, det kändes mest bara att det var fruktansvärt onödigt. För det var klantig grej bara. Och, ja. Mm. Men med det som start, hur påverkade det dina förväntningar om resultat? Jag har försökt att inte tänka på resultat faktiskt, för att jag vet att det brukar kunna göra att det låser sig lite och jag känner mig pressad och sådär. Jag lägger alltså en press på mig själv då automatiskt om jag snör in för mycket på ett visst resultat. Det är bättre att gå in med känslan och med förväntningar att det ska bli kul bara och att jag ska göra mitt bästa, och det är så jag har. Här ser vi bilder från din träning. Vi får ju tyvärr inte visa bilder från ditt guldlopp som du vet. Men det är ju en tuff sport det här mountainbike. Vad är den viktigaste egenskapen? Ja, den viktigaste egenskapen, du behöver vara väldigt komplett som idrottskvinna och idrottsman. Du behöver vara fysiskt stark och tekniskt duktig och du behöver även ha en mental styrka som, ja, du behöver vara tjockt pannben och en vilja. Vad är din bästa egenskap då? Jag skulle vilja säga att en av mina bästa egenskaper är att jag sällan ger upp. Jag är inte upp i första taget och jag kör alltid in i det sista. Mm. Tjockt pannben, ser du, även hårdhudad och stryktålig undrar jag. Med tanke på de här skadorna, så hur vanligt är det att man dra på sig lite sår här och där? Det beror väl lite på vad det är för typ av åkare. Jag ska väl säga att jag kanske lite för ofta kör på limit. Jag kanske borde ta det lite lugnare och tänka igenom saker och ting lite bättre innan jag kastar mig ut för stup i princip. Men ja. Det händer. DNs sportkronikör Johan Näsk skrev att det var ett klassiskt cykelguld som du har tagit, som blir lika klassiskt som Bernt Johanssons OS-guld från 76, som ju är bilder som ständigt och jämt visas som liksom en av Sveriges bästa och viktigaste OS-minnen. Och så skrev han också att du har själv kraften att lyfta en hel sport på egen hand, precis som Magdalena Forsberg gjorde med skidskyttet. Vad tror du att det här kommer betyda för mountainbikesporten? Cykling överlag växer väldigt snabbt för tillfället i Sverige och det är fler och fler som cyklar. Och jag tror att just mountainbike är ganska, ja, men man är lite rädd för mountainbike för att det är stockar och stenar och det är svårt. Mm. Men jag hoppas att jag har kunnat visa svenska folket vad mountainbike är på allra högsta nivå och ja, att folk får upp ögonen för och ser det kanske mer som en spännande grej att testa. Nu finns det även mountainbikebanor på Lugnet i din hemstad Falun. Kanske blir fler sådana i Sverige framöver efter detta, vad tror du? Ja, det är, ja, jag har hört talas om att det byggs i Idre och att ja, men lite här och där faktiskt. Ja. Så jag tror att det är inte allt för ovanligt i dagsläget.